håller du på med, din jävla idiot? Vad fan håller du på med? Ser du att jag skater här eller? Ja, men vad fan gör du? Du ser väl att jag står här. Ska du ha stryk eller? Ja, det ska jag. Slå mig då. Jag menar ju inte, fattar du väl? Men vad fan säger till det då? Vad fan är det? Häng med upp i skogen, jag har massor med godsaker och godis att bjuda på. Han är ju helt sjuk i huvudet. Jag hatar pedofiler. Hejsan, välkomna hem till mig, jag har många pojkar här. Stopp. Vi dödar fan honom. Välkommen till den hemliga världen. Här är alla lyckliga barn. Kom och lek med mig. Ja, fan är det här? Hejsan barn, nu är det dags för barnprogram. Kolla vad farbror Karin fan. Erwin sitter och latar sig vid datorn. Ja. Hungrig eller? Hungrig. Hej. Where's my cappuccino? I need it.